Oh, bueno, que está de bien. Tienda de Pringles Family. Det kan ju vara. Så fint det där. Det är från Skåne flaggan på den. Kan ju vara. Står räk upp i höger. Ja, nu är det räk. Ja, nu går du. Nu filmar du. Ja, då filmar du. Nu filmar du. Och så trycker du en gång. Du vet, den går så tydligt.